Tack, herr talman. Min fråga går till statsrådet Pourmokhtari. Sverige behöver mer elenergi. Trots det har kärnkraft motarbetats av tidigare regeringar. På grund av rädsla för kärnenergi har många EU-länder och hos många partier i Sverige så ställer nu många allt hopp till vindkraften. I EU-kommissionens strategi slås fast att den havsbaserade vindkraften ska 30-faldigas nästan. Trots att många havsgrund redan har bebyggts, havsgrund och utsjöbankar är ofta väldigt biologiskt rika miljöer. Nya EU-regler säger att utbyggnaden av havsbaserad vindkraft ska vara prioriterad över miljövärden. Min fråga till ministern blir, ska nu de biologiskt rika grunden och utsjöbankarnas arter, såsom alfågel och tumlare, offras för att få fram den elenergi som de förra regeringarna hindrade i och med sitt kärnkraftsmotstånd? Tack, statsrådet Romina Pourmokhtari, Liberalerna. Tack, herr talman, och tack ledamot Eklöf för din fråga. Vi har ju, precis som nämns här, så har vi ett stort behov av att bygga ut vår elproduktion och vår energiflotta, och då behöver vi både vindkraft och kärnkraft i detta syfte. Den här regeringen valde tidigt att göra de förändringarna vi så skyndsamt som möjligt kan sätta igång med för att påskynda en utbyggnad av den kärnkraft som finns i Sverige. Men vi ser utöver det även över hur vi kan bygga ut vår vindkraft. Och då finns det miljölagar och annat att förhålla sig till när man ansöker om att bygga exempelvis havsbaserad vindkraft. Och vi ser en potential att till och med nyttja den havsbaserade vindkraften för att ytterligare värna miljön i de områden där man bygger den, för den marina miljön som vi har för djur och andra levande arter i våra hav. Så vi ämnar att på bästa sätt nyttja svensk miljölagstiftning, men även potential för att nyttja det på ett klokt sätt för den livssituation som råder i våra marina hav. Tack,